Thank you.
Thank you.
Vet du vad jag också står och tänker när jag säger det här? Det är rätt hög nivå vi spelar på just nu. Och vi spelar båda dem. Så vi är rätt bra. Det glömmer man ju bort. För de är ju fan målsäkra. Jag vet inte om vi får fem poäng och han ska
tror jag. Då var det första gången jag spelade inte ens med City. Jag tror inte det. Jag har inte det. Jag vi har match torsdag också. Sen har jag match lördag. Jag hoppar in i så fall Niklas. Han går och klättrar över mot Everest. Han har norrlänningen i sig. Som är ledna. Han håller på att klättra över mot Everest. Jag hoppar in i två matcher söndag och en match lördag. I Värmdöd i Värmdöd. Så trevligt. Det är kul när jag är sjukta och att man vill gå. Ja, nu får vi på Kjellbys utbildning för den jävla dagen. Skitnice banor. Tre stycken. Jag har bort några tändutbanor. Vi måste hitta bra sparring där ute. Ja, det är dit. Får vi bara, jag tar hjälp av cykeln bara. Har du ja. Nu ska jag köra. Hur långt har jag gått till händen? Då har någon cykel. Det är fyra. De är fyra. Jag tror att de har det.